Hallå internet! Oj, jag måste starta min timer också. Fast att det är fredag så måste jag starta timern. Eh, idag blir den lite annorlunda, en sak idag, Lite mer så här reflekterande och lite mer kanske tillbakalutad. Eh, för så här är det. Jag har eh, fått upp ögonen för en tjänst som heter Texts.com, eller det är en app rättare sagt, som samlar ihop i princip alla mina tjänster är en och samma tjänst. Och det är en smärre revolution för mig och den får man ju tänka lite grann. För om jag ska ta det från början så är det så här, jag vill inte kännas vid begreppet digital stress i någon större om. Jag kan, jag kan erkänna det hos andra, men jag känner egentligen ingen speciell digital stress. Jag har hanterat det genom att stänga av notiserna i telefonen och genom att liksom timeboxa mig själv och så här. Och jag har inget som helst problem med information overload generellt. Jag tycker bara det är mysigt att det finns en hel värld av information där ute. Utan jag är nog mer så att jag blir jag blir analogt stressad. Jag kan känna en oerhörd frustration när jag tvingas göra någonting analogt på papper, till exempel när jag vet att det finns ett digitalt bättre sätt att göra det på. Ni vet, reseräkningar och expense reports och sådana saker. Um, så det är liksom fundamentet. Men det finns två saker med digital koppling som sticker ut för mig. Det ena som är en riktig stressor, det är att jag ska missa ett meddelande i någon av alla de här 20 000 meddelandetjänsterna där folk kan höra av sig till mig. För jag vill inte vara oartig. Om någon vill mig någonting så vill jag helst svara. Och det betyder att någonting kommer på Apple iMessages, någonting kommer på eh, eh, Facebook Messenger, någonting kommer på LinkedIn DM, någonting kommer på X, någonting kommer på WhatsApp, någonting kommer på Signal, någonting kommer på Telegram. Och tjänsterna i sig stressar mig inte men risken att missa någonting stressar mig. Så det är en jätteutmaning. Sen en annan sak som kan stressa mig lite grann, det är egentligen inte FOMO såhär, du vet att jag är orolig för att missa någonting i det här stora flödet. Men jag är orolig för att missa bra grejer som skulle kunna lösa ett problem som jag har. Och därför så svider det något oerhört att jag inte har hittat texts.com innan. För att en gång i tiden så var det så att då hade alla tjänster öppna api och man kunde bygga fantastiska sådana här, samla ihop alla meddelanden i en hög tjänster. Sen så blev det ju inte så längre. De tvingades egentligen av regulatoriska skäl att stänga ner sina API och det har blivit en mycket, mycket slutnad av Wall garden -värld. Och då har det gjorts försök. Frans till exempel har gjort ett försök att bygga en sån här tjänst som samlar in alla meddelanden. Den visste jag om att den fanns. Jag har naturligtvis följt utvecklingen runt Beeper som har försökt att knäcka lite grann av Apples iMessage för att se till att man kan ta emot iMessage på Android-världen så, vidare. så jag har ju haft fingrarna i den här syltboken, Men text har jag missat helt och hållet. Och det skaver något fruktansvärt. Inte minst för att de i oktober förra året fick en investering från Automatic. Eller rättare sagt, Automatic köpte dem för 50 miljoner dollar. Och det är ju ett bevis på, äh, tycker jag då, kvaliteten i den här tjänsten. För Automatic det är ju gänget som står bakom Wordpress. Det är Matt Mullenvägs bolag från början. Och det är smartskallar ut i fingerspetsarna. Om de pyntar 50 miljoner dollar för att de vill köpa texts.com och de här människorna som har byggt detta, då är det bra skit liksom. Um, och vad den gör då rent krasst, är att det är en app som ligger och rullar på min Mac. Och utan att ful, fulköra någonting så här så har de då liksom interfacet och, och skapat gränssnitt mot alla de här olika tjänsterna som jag nämnde. Och jag får dem i ett och samma fönster. Jag kan svara på alla meddelanden i ett fönster. Jag kan enkelt arkivera dem ifrån ett fönster. Jag kan få alla notiser samlade på ett ställe. Och det är bara såhär, gud vad underbart! Och det som är klon i det här, det är att jag hade fortfarande varit lyckligt olyckligt ovetande om text om jag inte hade haft en kompis som heter Gunnar R. Johansson. Och Gunnar är han är en fantastisk scout när det gäller att hitta nya tjänster och, och suga upp invites till de här. För man måste fortfarande ha en invite för att, för att vara med och läka med text.com. Och han är fantastisk på det. Men han är också en fantastisk god människa som bjuder mig på en invite så att jag kan få testa den här tjänsten. Och det är väl det jag vill att vi ska ta med oss så här att bjud på det du kan, bjud på det du vet. Du får tillbaka tusenfalt, det märker jag ju med det som jag sitter och gör här. Och se till att omge dig med goa dudes och dudettes som, som hjälper dig i det digitala livet. Så tack Gunnar och tack alla ni där ute. Vi ses på måndag!